God morgon allihopa. Igår var det regn och rusk och idag så är det snö och sol. Det är typiskt åreväder, men inte fasiken får vi ta någon del av det här. För vi ska ju till Stockholm imorgon. Eller idag. Eller ikväll. Ja, ikväll eller imorgon. Så vi måste skynda på här med redigering och matätning. Kolla här. Här har vi snölandet. Lite med snö på vägen. Ja, så här ser vår utsikt ut. Och kolla vad som är här. Oj, en maskin. Den håller på och skottar åt oss. Okej, off we go. Vi har hamnat i bilen och ja, som vanligt när vi redigerar så glömmer vi bort att äta lunch, vilket jag har glömt nu, och jag märkte att jag har ingen lunch, så jag måste åka och handla mitt i redigeringen. Så här går det när man inte kan planera. I got my Birkenstocks, I got my camouflage strumpor. Jag är redo att handla the shit out of Ica. Nej! Va? Hello! Vilken grej, hallå! Mm, hej, jag tänkte jag skulle ringa er. Ja. Så, vad händer? Nej, jag ska handla. Vi sitter vid datorn, så har man ju glömt bort att man ska... Ja. Mat också. Yes. Ja, det är sånt som behövs. Säg det, jag ska anställa mig själv som kock hos er. Ja. Ja. Hallå. Tja bara. Vad är du idag då? Nej, jag handlar på Ica. Stora planen. Du var i köket när jag åkte till Ica. Jo, det var jag. Ja. Du måste ju stanna någonstans. Ja, jag träffade Micke och pratade lite. Ja. Då så. När kommer du tillbaka hem då? 7. Sluta. 7. Okej. Så syns vi klockan 7. Det gör vi. Det gick ju bra det där. Handlat på Ica, träffade Micke, träffade Edvin. Micke kommer ta en sväng förbi oss senare. Så ni kommer få träffa honom när han kommer hem igen. Hallå! Sådär, nu kommer Micke inrullandes här. Hallå! Erik sitter här nere. Ja, då kommer jag. Ta med skolan så kommer jag. Undrar du höra vem som kom? Hörde du Micke? Erik håller på att sitta och klippa en film för Åre Bike Festival som vi var och filmade förra året. Yes, och nu ska jag göra en trailer för 2017. The Ore Video Challenge started this Monday. We had 5 teams coming in from Germany, US, Norway, Sweden. We're ready for it. Are you ready, guys? Mm. Har du suttit inne hela dagen? Ja. Det visar varandra. Ja, men du är just det, foten. Är du brutt? Oh. Men jag har inte ens tittat på din fot. Mm, det här är inte. Oj. Så... Oj! Kolla! Vad betyder det där? Svullen. Ja. Det är fint. Nej, det är bara en blödning. Det där kommer ju läka bra. Men var rädd om den. Är det väl ledbandet här inne eller? Ja. Ska vi vara i sol och värme? Men jag kan ju gå på den. Men jag kan inte böja dem. Nej. Så länge du undviker de här rotationerna, alltså de där vridningarna, så går det bra. Ja. Oj, vad har du gjort med din röst? Jag vet inte, jag har lite... Herregud. Det är från förkylningen. Nej, jag var förkyld så... Det låter ju som att du fejkar. Nej, men det jag försöker prata, jag kan inte prata mer så här. Men annars är det ganska bra. Förutom att det är lite svårt att prata. Det var ju klockan. Ja, det är klockan är 6. Ja, men nu har ju guiderna hört av sig här och sa att det var trist att vi skulle åka imorgon, för annars hade vi fått åka helikopter.
Men vi kan ju alltid åka på natten. Helikopterskidåkning. Ja. Men det finns bara en plats kvar. Så att det blir sten, sax, påse. Till ett. Okej, okay, är du med? Åh, nej. Åh, jag tycker det är så jobbigt. Till ett. Okej. Okay. Woo! Okej. Okay. Är du rädd? Mm. Ja, det är jag där. Okej. Ja, men gå igen, Oskar. Ja, okay, okay. Det är jättes... Jag lökar i handen. Jesus. Ah, vi andra å- ingen av oss åker helikopter. Nej. Okej, okej. Ja. 1, 2, 3. Åh, vad då? Jag är så snabb. Okej. Okay. Stora bettingar här. Ah, ja, nu kör vi. Okej. Jag vågar knappt. 1, 2, 3. Ja! Nej! Åh. Shit. Ska Oskar få åka helikopter nu? Fy tusan! Du försvann. Det var så nära att jag skulle få åka helikopter skidåkning. Det är så orättvist. Ja. Jag sitter här hur nöjd som helst. Jag följer med dig imorgon. Lycka till imorgon då. Tack. Nej, jag ska bara låna lite material här då. Ja. Sluta. Det är en person som pratar. Ja, det är jättekonstigt. Jag kom hit för att få lite klipp av er för att kunna klippa en behind the scenes med allt möjligt material. Och ni har ju filmat ganska mycket schysst material på oss. Ja, så Alex, när de har gjort filmuppdrag, då har vi filmat när de gör uppdragen. För att de ska kunna visa hur de jobbar. Ja, precis. Så här är det. Så här är det bara lite, det är egentligen ingen film nu, det är bara en massa klipp ihoplagda bara för att få se lite vad som finns. Så ska jag klippa någonting mer av det sen. Ni har varit på många ställen. Var ska ni ha den här? På hemsidan? Jag vet inte. Det är en typ hemsida. Sociala medier. Det är tanken. Så, nu ska jag få de bästa klippen såklart. Gissa varför Oskar åker bara helikoptern. Jag vet inte. Vi behöver köra sten som på sig och platsen. Nej! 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 Alltså Oskar, inser du vad mycket du kommer missa nu? Hallå! Är du vlogging? Hej! Hej! Gud vad mycket folk det kommer på besök. Vi kör en stensexpåse om vem som ska få åka helikopterskidåkning imorgon. What? Och jag förlorade! Nej! Och jag vann! Nice! Hejdå! Nu har de gått hem. Och de har rubbat våran dag lite grann. Vi har inte hunnit göra någonting av det vi ska göra. Vi har bara påbörjat, så nu... Tre filmer som måste göras klart. Och klockan är... 19.48. Va? Nej! Vi äter middag bara. Och sen ska vi packa. Min lunch. Vi måste åka handla. Och sen måste vi packa. Måste packa för imorgon, för vi åker till Stockholm imorgon också. Och i övermorgon så är det möte med Spider igen. Det är en hektiska 3 dagar typ framför oss. Ja, i alla fall nu ska vi äta upp den här maten. Här sitter Oskar och redigerar i kommande timmar. Och här nere kommer jag sitta. Och här kommer jag sitta i kommande timmar. Om vi hade valt ett stressfritt liv, då hade vi sagt nej till den helikoptergrejen. Och redigerat imorgon på förmiddagen och sen åkt till Stockholm på eftermiddagen. Men nej, såklart så är vi lustdrivna och vill flyga helikopter imorgon. Eller Oskar, inte jag. Så det blir redigera hela natten. Vilka kommer nu? Hallå. Du är Jakob. Hallå. Är det bra? Redigera. Jaha. Har du träffat han? Ja. När gjorde du det? Är det på lokalen? Jag är på lokalen, just det. Ja. Men ska du åka helikopter imorgon? Nej, jag förlorade stensaxpåsen. Men var någonstans? Alltså, ni ska ju till Stockholm också. Jag vet. Imorgon. Men när, vi ska ju, när åker ni till LA? Det är veckan också. Torsdag. Med mycket. Okej, nu måste vi gå och lägga oss, Oskar. Nu klockan är... Vad är den? 10:30? Nej, den är 10:08. Oj, jävlar. Hej då. Vi är inte dock klara än. Nej, vi har mycket kvar. Men imorgon blir helikopter, så vi måste avsluta vloggen här. Vi säger hej då. Glöm inte att gilla, kommentera något snällt och prenumerera. Hej då. Hej då. Thank you.